På fredags eftermiddagen kom marinens värsting till Helsingborg. Den kan användas till väldigt mycket saker. Om man tittar rent fredsmässigt som åker runt i, så används vi för sjötrafikkontroll. Vi kan hjälpa till vid olika sjöräddningsuppdrag. Vi kan hjälpa till att kontrollera sjötrafiken ute på Östersjön. Vi har mycket samarbete med både kustbevakning och andra myndigheter som håller till på vattnet. I en krigssituation så är syftet att försvara Sveriges territorialhav och våra intressen givetvis. Och då är hon designad för att kunna ta hand om hot både på och under ytan samt i luften. Så i tre dimensioner kan vi strida. Här har vi min stol, chefens stol, till höger om honom. Och det finns även en tredje stol för en rorgängare om det behövs. Men det är inte alltid det behövs, för att fartyget kan styras från en spak hos manöverofficeren. Och manöverofficeren kontrollerar mycket saker här uppe. Allt för att manövrera och navigera säkert. Vi har även ett antal vapensystem som involveras under manövern. Vi har vår kanon på fördäck. Och då är det manöverofficeren som ser till att fartyget pekar åt rätt håll när vi riktar kanonen. Vi kan även skjuta torpeder, och då måste fartyget ha rätt kurs och rätt fart för att det ska funka. Och vi har även robotar som vi kan skjuta, och det är samma sak där. Fartyget ska ha rätt kurs och rätt fart för att vi ska kunna avfyra systemet med så hög effekt som möjligt. Korvetten HMS Helsingborg är av så kallad stealth-modell. Den är byggd i material som ger ett mycket litet radareko och knappt någon värmestrålning. Den okonventionella formen med mängder av plana och vinklade ytor gör den svår att upptäcka med radar, infraröda sensorer eller hydroakustik. Här har vi ett exempel på vad smygtekniken och radar kan göra med fartyget. Det här är radarreflektorer, och de sitter på bara för att vi ska få en bättre radarsignatur så att annan sjöfart kan se fartyget. Skulle det komma till ett mer kritiskt läge så lyfter vi av dem, och så har vi är det betydligt svårare att upptäcka oss då med radar. Alla vapensystem som minor, robotar och torpeder är dolda i skrovet. Fartygschef Joakim Backman visar oss runt. Nu befinner vi oss på vapendäck ombord på HMS Helsingborg. Den gula farkosten här är en autonom farkost som vi styr ombord från fartyget, som används för att leta efter föremål i vattenvolymen, förslagsvis minor. På botten eller i vattenvolymen kan vi söka efter dem. Om vi tittar här så ser vi, här ska det finnas robotar. Tyvärr finns det inga robotar ombord idag, men ni ser robotluckorna. Och ni ser själva robotstället man kan lasta robotar på. Då. I övrigt på vapendäck så har vi vår FRB, Fast Rescue Boat. Som används för olika persontransporter och sånt. Men även om det är någon som trillar överbord, så kallad man överbord, så använder vi den för att plocka upp den överbordgången då, så fort som möjligt. Och den hinsas då ut genom luckor i sidorna på fartyget. Nu befinner vi oss på lastdäck, så långt bak i fartyget man kan komma på huvuddäck. Här har vi två stycken torpedtuber. Torped typ 45, ubåtsjakttorped, används för att skjuta mot ubåt. Och när man vill göra det så öppnas luckan och så skjuts torpeder ut den vägen. Och här finns det också vår passiva sonarsensor, TAS, Towed Array Sonar. En lång slang med mikrofoner i som vi skickar ut bakom fartyget när vi åker. Välkomna in i stridsledningscentralen. Fartygets hjärna skulle man kunna kalla det för. Det här är nerifrån så leds fartygets verksamhet till stor del. Vi har några av besättningsmedlemmarna som håller på att plocka ihop efter dagens gång och återställer allting. Men totalt så sitter ungefär 20 personer här nere när vi är i högsta stridsberedskap. Och då finns det personer som tar hand om luftförsvar. Det finns de som tar hand om ytläget på ytan, och det finns de som tittar på undervattensläget under ytan. Och jag har även en konsol som är min här, och jag har en vaktchef som är chef över centralen när jag inte är, som sitter där borta också.